hälsen på er, alltså välkomna tillbaka till min kanal. Idag blir det en vlogg. Det var ganska länge sedan jag gjorde en vlogg. Jag har tagit på mig kläder. Hårt ser det idag, det är jättevarmt. Vi ska med familjen idag åka på typ en utflykt och ta med oss matsäck och vandra, jag vet inte. Ni får hänga med på det. Nu kör vi. Det kan bli att det kommer väldigt mycket musik och ingen prat, men nu kör vi. Ja, alltså jag är i en skog och jag vet inte riktigt var jag är någonstans. Ja, jag går vilse. Vad ska jag göra nu? Jag hörs om ett tag när jag har hittat någonting. Okej, jag har fortfarande inte hittat något. Jag går upp för en jättehög backe. Jag vet inte var jag är. Det här är, oj, där är någonting. Vänta, det är typ en hage. Vad är det där för någonting? Okej, låt säga mig att den här slangen, den går någonstans. Jag får efter den. Jag går efter slangen. Jag vet inte vart det är. Jag är lite vilse, så jag hoppas att jag hittar hem snart. Jag är där! Se om jag hittade hem. Typ, om jag vet var man går nu. Jag ser det. Här är stigen. Jag springer. Ja! Kolla, jag hittade. Jag var där uppe. Någonstans. Nu har vi kommit hem och jag har suttit och kollat på YouTube ett tag. Jag kan inte ha glasögon ändå. Men också har jag även laddat upp en ny Musical.ly. Och ja. Nu ska jag bara chilla ett tag. Så kommer jag tillbaka sen. Fika! Hejsan på er allesammans! Nu har det gått ett ganska långt tag. Aj, det är fake. Vi har ätit mat och blivit hamburgare och nu sitter jag och... Alltså, kan den... Aj, jag håller i alla fall på och skriver lite. Så. Ja, och snart så ska jag gå ner och hämta lite godis. Ja, men vad är klockan? Klockan är... Ja, lite över 7, så jag kanske vid 8 kanske hämtar den. Och sen kanske jag ska kolla på något på TV. Så vi hörs om ett tag.